Välkommen också till en video på kanalen. Och idag är det dags för en till pack opening. Det är dock inte lika fet som den brukar vara när nya Timothy Seasons kommer ut. Men jag ska öppna lite League One packs. Eller man säger League One, eller vad fan man säger. Det franska laget. Jag ska öppna sådana spelarpaket premium, alla untradable. Men jag gjorde väldigt många sådana här packs under BPL eller EPL. Och då fick jag väldigt många Timothy Seasons. Jag fick Eriksen, jag fick Azpilicueta, Dele Alli och Walker. Fyra stycken fick jag. Så jag hoppas att jag kunde få någon här idag. Jag vill gärna ha typ Lemar eller Tauvin. Vi kan ta och kika på laget förresten. Men innan vi kikar på laget, glöm inte att följa mig på Instagram och Snapchat. Jag heter Johan Jevander på Snapchat och Jevanders på Instagram. Så följ mig gärna där, det var grymt, grymt kul. Och här mina damer och herrar har vi det franska ligans Timothy Seasons. Vi har 95 Cavani och Lacazette. Vi har Lemar. Det här kortet vill jag verkligen packa. Jag såg ett frolle packade Lemar. Och Mapadax älskar ju Lemar. Och jag vill gärna köpa honom eller packa honom och testa honom liksom. Han ser riktigt saftig ut. Sen är vi Falcao, Verratti, Silva, Pereira, Thiago Silva, Glick. Vad heter han då? Han heter Mendy. Sen är vi Subasic, Carrasco, Perin, Fabiano, Seri, Tolisso, Tauvin. Också spelar gärna över packa. För han vill jag verkligen, verkligen testa. Kolla bara på den där saftiga statsen liksom. Sen är vi Mbappé. Vi har Bakayoko, Cyprien, Boudebous, Diony och Gomis. Så det är väldigt saftigt lag. Det är många walkouts. Så jag hoppas vi kan få någon walkout i de här 10 styckna packen jag kommer öppna. Just nu ser det bara stå 9 styckna pack. Men jag ska öppna alla de här. Sen får jag väldigt många spelare. Så ska jag fortsätta göra packs liksom. För det, man får väldigt, väldigt många packs. Som man kan göra. Bara för, ja, man får många spelare helt enkelt. Så det är 9 stycken. Och ja, vi börjar med att ta det 9:e packet. Och kanske kan få walkout i det första paketet. Kom igen nu. Kom igen. 3, 2, 1. Så kör vi. Ingen walkout. Vad är det nu då? Det är ingenting bra med det. Det är en... Vem är det här? Är det... Ja, det är Gonalons. 81 rated. Okej, första packen var inte jättebra. Men vi har återpack kvar. Kom igen. Vi tar 4:e packen. Det är liksom hälften där. Kan det vara en walkout? Nej, vad är det då? Vem är det här? Det här är en... Är det Fekir? Vi fortsätter. Vi har 7 pack kvar. Än så länge ingen tur. Men turen kan vända ganska kvickt. Hoppas jag kan få en Timothy Seasons walkout. Kom igen nu, vi kör på det här packet. Vem är det? Ingen walkout. Vem är det då? Det är ingenting bra. Nej, kom igen nu, 6 pack kvar, kom igen. Vi tar bara första packet enkelt, första packet. Kom igen, jag tar nosepack, boom. Nej, vart är walkouten? Det är inga bra överhuvudtaget. Målvakt, det är en Kostil heter han va. Kom igen, vi ger inte upp, vi öppnar 5 packs. Eller vi öppnar 4 packs, vi har 5 kvar. Vi tar det 5:e packet, kom igen nu. Walkout. Det kommer inga walkouts alls. Åh, det här är inget bra. Belhanda, jag vill inte ha dig. Det känns som jag får alla spelare förutom någon som är walkout just nu. 4 pack kvar. Vi tar andra packet nu då. Kom igen! Men vad? Nej. Vi börjar få massa dubbletter och grejer nu. Kolla, vi får Kostil igen. 3 pack kvar. Sen ska vi ta och bygga och kolla hur många pack vi kan få sen igen. Kom igen nu. Men det är inga walkouts överhuvudtaget. Det är inga alls. Ingenting. Vem är det här? Det är Balotelli. Jag tittar inte. Jag tittar inte alls. Kom igen. Kom igen. Kör nu. Kom igen. En walkout ska vara. Walkout. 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 Eller? Kan det vara typ Cavani eller Lacazette till notisen? Jag kollar om 3, 2, 1. Boom. Nej, det här har inte alls gått som förväntat. Kom igen nu. Sista packet innan jag börjar göra nya. Kom igen nu. Det är jättedåliga. Vad i helvete. Nu har vi 2 till såna här pack. Det är alltså 10 och 11. Och jag tror jag kan få ett till pack när jag öppnat de här 2. För man håller på väldigt, väldigt länge. Men snälla nu. Vår högst ratade är en 82 tror jag. 82 eller 83. Det är inte bra. Det är inte alls bra. Ge mig i alla fall Di Maria om det inte ska vara en blå. Kom igen nu. 10:e packet. Det här måste vara en sjukt bra spelare. Kom igen nu. 3, 2, 1. Kör. Nej, alltså är det Evra också? Det här är typ våran... Sista packet! Fan, vem är det då? Oh! Det här är... Nej. Jag tror jag hade bättre packlack än det här. Det kanske är det sista packet. Och det är alltså våra 12:e. Och jag har inte fått en enda. Jag trodde det var mycket, mycket bättre alltså. Det var... Jag hade mer tur under förra gången jag gjorde de här. Och... Ni kan väl gilla videon om ni ser att jag ska göra fler försök med såna här pack och försöka få tag på fler Timothy Seasons. Kanske lättare sen i Serie A eller La Liga. Kommentera gärna för att du vill ha det och gilla gärna videon om ni vill ha fler såna här. Men sista packet kan innehålla en sjuk jävla bra Timothy Seasons. Vi får hoppas på det. Men kom igen nu. Jag räknar alltid ner mina packs känns det som. Men vi kör en gång till. 3, 2, 1. Timothy Seasons! Nej.
Men... ja, okej, okay. Största flaren hittills, vad är det för någonting? Ja du, Rofier, 85 rated. Det är bäst idag. Ja, det där var till mitt sista pack. Och som ni ser, det är 4 dagar kvar på de här packsen. Och ja, som jag sa, gilla och kommentera om ni vill att jag ska göra fler försök på sån här pack. Då kommer jag ta och göra det. Annars sparar mig till Serie A eller La Liga. Och turen fanns inte vid min sida den här gången. Det är sjukt, sjukt tråkigt. Men jag hoppas ändå att ni tyckte om den här videon. För alla videos utan packs kan ju inte vara sjuka, sjuka spelare som det känns som att det har varit på min kanal. Men det här är lite mer reality på vad man får egentligen. Men jag hoppas ni är bättre till än vi har haft den här veckan. Så yes, glöm inte att följa mig på Snapchat och Instagram. Så annars får ni ha det så jättebra. Så hörs vi sen.